Nu är det två andra grabbar det handlar om här, eller rätt sagt ett helt gäng. Men jag konstaterar att ni har ju nya kostymer. Vad har hänt? Ja, de andra tog slut. Så, ja, men det här är väl stiligt? Absolut, absolut. Jag förstår att de tog slut. Förra året var det i alla fall två av er som liksom ställde av er skjortorna här bakom efter spelningen. Ja, det var de två som hade skjorta kvar att ställa av. Stefan, du står här med en tidning som du tog med dig. Varför har du, vad är detta för något? Ja, jag var på DAS tidigare så jag hann inte lägga undan den. Okej, men du, allt annat klarar du av så att det är lugnt så. Nej, jag tänkte på, det var en rolig sak här. Alltså, jag läste här nu, det är när Frank Sinatra var i Finspång. Det var ett väldigt bra reportage faktiskt. Står det här. I Malmö hade det varit 10 000 i publiken, men snodd, alltså, han drog 15 000 veckan innan. Sinatra är slut. Ja, då vet vi hur det gick med det. Det är popjournalistik det. Hörrni, på vilket sätt har året förflutit nu då sen vi såg er sist? Hur har ni haft det? Ja, vi har väl haft det ganska bra tycker jag. Har det varit så mycket annorlunda? Det har varit ganska uppåt tycker jag mestadels. Men vad säger du Larsson? Ja, vi har haft ett fantastiskt trevligt år med mycket glada människor och nya sånger har vi lärt oss ett par. Vi tänkte faktiskt bjuda på ett par av dem ikväll också. Hur många spelningar blir det på ett år? 100 säger Peter i mitt öra, men då är det så. 100 stycken! Ja, och jag tror nog att era kompisar börjar bli klara. Ska vi göra så att vi kör igång? Ja, de är väl klara, det är väl bra. Men vi är inte klara riktigt än här, vi har några till mer saker. Vi ska gå igenom det. Vi ska läsa, det var en artikel om Kalmar i den där tidningen. Ja, det var det, liksom. Hörrni, jag tror att det är dags att släppa loss hjältarna från Älvdalen. Nämligen, ja, presentationen är överflödig, men jag säger det ändå. Välkomna till Kalmar, Lars Christers. Peter ska hämta sin gitarr bara. Men vi kan väl kanske börja ändå, jag vet inte. Eller? Ja, han pratar ju så kopiöst under farbrunde. Jag hann inte hämta min gitarr som jag skulle. Men nu är jag på banan alldeles strax. Ja. Ja, vad säger vi? Vi börjar väl med att säga välkomna hit åter igen. Vad kul att se så många som man känner igen här. Hallå allihop! Men har du tänkt på en sak Peter? Mannen i fönstret som var med första året, han har aldrig mer varit med faktiskt. Det kan hända att han sålde sin lägenhet och flyttade efter det året. Ja, faktiskt. Och vad ska man medra till med? Det är ganska tjockt i år också tycker jag publikmässigt. Det verkar bra det här. Eller vad säger du Trond? Ganska tjockt, jag tycker du kan prata för dig själv. Ja. Nu menar jag inte personerna är tjocka på torget här, men... Nej, absolut inte! Jag tycker vi börjar, eller vad säger du? Ja, det skulle vi ha gjort för mycket, mycket länge sedan. Tjena!